TV-pucken 2015, imorgon är det dags för final. John Norling, du kommer att döma den. Hur går tankarna inför det? Jo, det är spännande. Laddar upp ikväll och förhoppningsvis vara på tå imorgon. Hur tycker du turneringen har varit fram till finalen nu? Det har varit extremt roligt. Alla matcher är jämna, betyder mycket. Så man måste ge hjärnet varje match. Finalen är den största matchen. Vad kände du när du blev uttagen att få döma den? Jo, det var väl nästan som man skrek inombords av lycka. Men man vill inte visa det så mot kollegorna runt om. Men självklart så var det så. När du inte dömer TV-pucken, vart hittar vi dig då? I Stockholm dömer jag då, eller i Region Öst. Så. Division 2 där. Varför började du döma hockey från första början? Ja, det var ju nere i Vallentuna där jag är ifrån, så kom hon ner och frågade i lagen om man ville börja döma. Och jag tänkte att ja, det skulle vara väldigt roligt, så jag började med det. Och hur gick det till när du blev uttagen till att döma TV-pucken? Det var linjemannaansvarig i Region Öst som ringde upp mig och frågade om jag kunde åka upp hit och döma den här helgen. Självklart ja. Ja. Tack så jättemycket. Tack själv. Joel Hammar, du kommer också att döma TV-puckens final imorgon. Hur går tankarna inför finalmatchen? Ja, det kommer bli fantastiskt roligt. Jag har sett fram emot det väldigt mycket och väldigt bra kollegor som jag har fått med mig på den här matchen. Så det blir bara kul. Vad förväntar du dig på finalmatchen? Mycket folk kommer det bli troligtvis. Ja, jag förväntar mig samma intensitet som vi sett hela turneringen. Jag förväntar mig från vår sida en väldigt bra match. Den bästa. Så det blir väldigt kul. Varför är du här i Örnsköldsvik då? Hur gick det till när du blev uttagen? Jag fick ett samtal från mitt distrikt som hade nominerat mig till det här slutspelet. Så givetvis tackade jag och det är jag väldigt glad för. När du inte dömer TV-pucken, var tittar vi dig då? Jag hittar mig i Västmanland där jag dömer Division 1 hockey. Och varför började du att döma hockey från allra första början? Min pappa tog med mig och mina syskon när jag var 11 år till en föreningsdomarkurs. Och så på den vägen har det varit och det kan vara det bästa han har gjort för oss. Så att, väldigt bra. Är det lika roligt varje match? Ja, men den här matchen kommer bli den roligaste, det är jag övertygad om. Tack så mycket och lycka till. Alexander Österberg, final i TV-pucken imorgon och du ska vara huvuddomare. Hur går tankarna inför morgondagens match? Ja, det ska bli väldigt roligt. Hoppas på en väldigt fartfylld match och mycket åskådare på läktaren. Varför tror du att man har valt dig som huvuddomare? Svår fråga, det har varit väldigt tuff konkurrens. Många bra domare och kul att få vara här. Men jag tror jag har ganska bra speed och bra bedömningar i spelet. Du fick beskedet nyss här uppe i Fjällräven Center. Hur gick tankarna när ditt namn presenterades? Ja, det var väldigt, väldigt glad stämning naturligtvis för mig. Men som sagt, man kan inte visa det så mycket utan det är bra kollegor och gäller att vara ödmjuk varje gång. Nu är det bara en match kvar så du har spelat en hel del matcher. Hur tycker du att turneringen har varit så här långt ur ett domarperspektiv? Jag tycker det är väldigt bra. Välspelad. Inte några större händelser som har hänt utan att man har kunnat styra matchen dit man vill. Och vad förväntar du dig av morgondagens final? Ja, att det ska bli en fartfylld match som sagt med mycket folk på läktaren hoppas jag och att vi i teamet gör en fantastisk insats. När du blev uttagen till att döma TV-pucken, hur gick det till då? Ja, först jag kört ett förkvalet i Södertälje så körde matcherna där och gick vidare här till slutspelet och sen har det tuggat på och sen nu till finalen. Så du har gjort som några av spelarna helt enkelt? Ja, precis så kan man säga. Från allra första början då, varför började du döma hockey? Det var så att jag hoppade in när det saknades domare. Hemma i Linköping där och fick döma själv och tyckte det var väldigt roligt och har dömt i sidan av när jag har spelat hockey också. Så det har gått väldigt bra. Stort lycka till imorgon. Tack.